seconds. Time expires in 10 seconds. 5 seconds to go. Let's see how many. Diffusing. Protect the bombs and disable the diffuser. We fick igen. Friendly disable the diffuser. Mission successful. Fan också. We have been eliminated. Bra stormning, men fungerade inte i praktiken. Jag skulle vilja röra mig, men jag misstänker att de kan vara på taket och då blir det ohälsosamt att göra. Ashes down. Sledge is down. Det var inte planerat. Inte för 5 öre. Tango down. Var lite roligt det där. Nej, jag tror att vi får fortsätta röra oss åt det här hållet. Okej, det här hållet. Mot köket alltså. Coming up behind them. IQ is down. Just Ivana left, she was the main in the park in the middle before. Breached something there. Tango down, Hibana. Good job. Det var inte så farligt. Förutom att vi nekades MVP, vilket vi absolut borde ha fått. Med flest kills på laget och avgörande kills. Men tydligen inte, så... Därför fick vi inte bjuda på en... Fin liten. Vi blev i alla fall promotade, så alltid nå... Okej. Jag blev alltså promoted till Silver 2, men jag är redan Silver 2 för...